na nyoso na zali epa na yo mokeli omona ngai fukami atatula oyo sali na ngai ya mama sajoli euti na motema na nga libonza na kisi na yo malasi ya motu ya nga na sopi liboso ya kiti na yo mipa na kutani na liziba ya ngulue ekotanga na motema Boyo, meka ya motu ya kolo Osopi makila matalo Osomba milimo ya bae banzi meliyo Yango na koti lelo yo Na molongo ya balongi ya ya Yango na moni katina ngal Kilevo ya butambe boyo Yango na fandi lelo Bipa iyo zalie Evangelist Camilton, un ambassadeur, non? Ok, il y a Carla Day, comme entité centrale, den 27 juli, klockan 2, där vi kommer ha gudstjänsten. Vi kommer att lovprisa Gud, för att Gud behöver dig. Gud behöver dig. Det är inte av en slump att du är här i Sverige. Vi är ambassadörerna. Som ambassadör, du måste bära Jesus namn. Jesus var och är överallt Jesus har varit. Han har sagt, antingen följ mig eller gå och berätta. Vi följer Jesus och berätta gärningar, goda gärningar av Jesus. Så kom och lyssna på Guds ord den 26 juli i centralen och plattan. Tack. Hej, mitt namn är Sara Tysia och det här är Sönane. Vi står här efter gudstjänsten. Evangeliska församlingen och välkomna dig till T-centralen den 26 då vi kommer att predika och tala och välkomna dig dit för att ta del av det som råder överallt. Guds glädje och budskap som han har att ge till oss i Jesus Kristus namn. Därför välkomnar vi dig allihopa och gläd tillsammans med oss. För det kommer att bli jättebra. Kommer det. Det som är viktigt för oss kristna. Många människor säger att jag är kristen, jag är kristen. Men det vi ska inte glömma att vara kristen är att kunna leva Guds fruktan. Att kunna göra Jesus gärning här. Att kunna ta emot Jesus. Att gå ut och predika. Att kunna gå ut och berätta om Jesus. Det är det. Och det är därför vi är här. Guds ord är förtärande eld, säger skriften. Så vi ber över dig att komma till centralen den 26 juli. Dit du kommer att höra Guds ord. Vi behöver alla nationaliteter. Inte bara afrikaner. Vi behöver er svenskar komma hit, komma till T-centralen. För att vi är ambassadörerna, vi har ett budskap. Sverige har skickat massa missionärer, jag kommer ju i Kongo. Vi har många svenskar. Och när jag var liten, jag trodde Sverige, alla är kristna. Men när jag gick in i kyrkan en dag, jag fick en chock. Det fanns inga folk. Var är svenskarna? Så vi behöver folk. Afrikaner som var starka i Guds handlingar i Afrika, när de har kommit hit, de har överlämnat allt! Arbete! Extra jobb! Jag ska jobba idag, jag ska göra det! Men kom ihåg, israeliterna som satt fångade i Egypten, de också har jobbat hårt! Faraon gav dem massa jobb! För att de skulle jobba och jobba och jobba och glömma Gud! Och det är precis som vi. Vi afrikaner har kommit hit. Vi måste väcka svenskarna. Vi måste uppmuntra dem att komma tillbaka. Omvändelse är den akt i vilket människa söker Gud på nytt. För att kunna återförenas. Så Sverige behöver återförenas med Gud. Tack. Alla har vi möjligheten till att få en andra chans. En ny chans. Alla är välkomna till Guds rike. Och Jesus väntar på dig. Så kom och ta del av Guds budskap för att han finns för dig och han älskar dig. Tack. Jesus,
tokola nzambe ya mwana Yamona semboli loboko na tatola sebolingo boyo Afumuli mote mae na yambangolo na yo Gaya mboko lele Nazala oyo lingi pwete na sepelisa mote mana yokolo Yamona moitanga Yamona semboli loboko na tatola sebolingo boyo Afumuli mote mae Afumuli mote mae na yambangolo na yokolo Nazala oyo lingi pwete na sepelisa mote maza yonkono Yabu moinanga Yangona semboli loboko na tatola sebolingo mwayo Fongoli mote Nafongoli mote mae na yambangolu na yonkono Nazala oyo lingi pwete na sepelisa mote maza yonkono Yabu moinanga